Fabulous Earnings Momentum, FEMO, är ett starkt tema just nu. Men är det i USA eller Europa man ska placera sina pengar? Och det ska vi diskutera med våra gäster i dagens Börslunch. Välkomna! Stockholmsbörsen upp 0,2% denna torsdag. Det har hunnit bli den 13 augusti och här i studion säger vi varmt välkomna tillbaka från semestern. Karl-Henrik Söderberg, sparekonom på Nordnet och Anders Bruzelius, förvaltare på Tellus Fonder. Tack. Känns det som att vi har en liten nyfunnen styrka på börsen igen och som att vi är i en ganska stark trend, Anders? Ja, det kan man nog säga. Vi såg ju en hel del riskaptit igår på den amerikanska marknaden. SpaceX var upp 10%. Vi såg CoreWave som kom rapport dagen innan, går väldigt starkt 20% upp. Och jag tror att det baseras mycket på att inflationen kom in lite som man hade hoppats på. Sen hade vi svaga arbetsmarknadssiffror förra veckan, så att nu tror man inte på någon höjning i september och sannolikheten för en höjning i oktober också kommit ner. Så att det var det positivt, även om den långa räntan är fortfarande på en hög nivå och 5% är det som man fokuserar nu på. Mm. Nej, men jag delar väl den bilden att just kombon av då inflationssiffror som kommer in inline och så lite sämre jobbdata veckan innan, då är man inte lika orolig för Fed, och det är kombo med då fortsatt starka positiva signaler från AI-sektorn, kanske primärt då från CoreWave, men sen också ett SpaceX som ju är en verkligen temperaturmätare på riskaptiten där ute. Är du sugen på att äga just AI och rymd och så, det är ett tecken på att man är sugen på att ta risk generellt, så att det är positivt. Ja, och SpaceX är ju nu upp över teckningskursen igen. Yes, den stänger väl på 145 eller någonting sånt igår. Så det är positivt. Men det är också intressant att se att det är en väldigt breddning av indexuppgångar. Alltså alla sektorer bidrar nu. Det är inte bara AI. Jag tror finans är upp 11 veckor på raken i USA. Så att det är ju otroligt starkt. Och även hälsovård har gått starkt i USA. Inte så lika bra i Europa. Men... Och det är väl det man har sett också, att när Nasdaq till exempel fick en sättning på 10% under sommaren, men då kunde ändå ett lika viktigt S&P fortsatte ju bara trenda uppåt, just för att vi också hade den här tydliga vinstbredden under rapportperioden också, så att alla sektorer har bidragit mer, och det känns väl lite betryggande ändå att det inte är en så smal uppgång som det kan vara från tid till annan. Och vi ser banker går starkt upp på Stockholmsbörsen idag. Bland annat, vi kommer prata mycket mer om det här. Men det är ju också en hel del rapporter som fortsätter att göra avtryck på börsen. Till exempel gamingbolaget Embracer. Uppgången där har mattats av, men det är fortsatt starkt, ungefär 7% upp. Och det på en rapport då där det var både vinstkross och en omsättning som klart överträffade förväntningarna. Även vd Phil Rogers egna. Revenue is really driven across multiple streams. We reported back in May, we're now operating in two new segments with Embracer and Fellowship. And actually, most of the revenue growth, if all revenue growth, came through the Embracer operating segment, and top line growth came through entertainment and services with a really strong performance from our distribution business. It came through mobile growth, and it came through growth in PC console as well within the Embracer segment. We had a strong performance for a game we launched in June, really important game for gamers called Gothic 1 Remake, which performed well for us. And this really helped drive the Q1 headlines that we see today. Och hela den intervjun finns på efn.se. Anders, ganska framåtlutad rapport. Ja, och det var skönt att de levererar en solid och bra rapport, även om det är ett litet kvartal. Så nu ser man ju fram emot uppdelningen av det här bolaget. Det blir ju, en gång var det ett bolag och det kommer 4. Asmodee har gått väldigt bra. Coffee har inte gått lika bra. Vi får se hur det blir. Fellowship kommer utvecklas, men de kommer ha de fina spelen och sen Embracer det resten då. Men det var en solid, bra rapport. De kommer kicka igång med återköpen här, misstänker jag. De har 750 miljoner mandat och använt 200 av dem. Så att, nej, ser bra ut tycker jag. Lågt värderad, men en sektor som har varit riktigt ointressant för de flesta. Jag tycker det finns en hel del värde i det här bolaget. Ja, det är kul. Apropå breddning, vi har ju nog haft några andra bolag på Köpenhamnsbörsen till exempel. Maersk stiger nästan 5% och där har bolaget kommit med en väldigt stark rapport och höjt årsprognoserna, och man lyckas tydligen managera de här störningarna på ett bra sätt och tjäna pengar till och med på att det är lite struligt där ute.
Ja, det är snabba som jag har läst av rapporten i alla fall. Det är ju, dels så var det ungefär 1 miljard bättre på vilken nivå du tittar på, Ja. på ebit. Och sen så att man då drar upp, som du själv var inne på, prognoser för hela året. Och det som driver är ju dels så är den här oron som gör att priserna går upp mer än förväntat, tror jag. Volymerna är ungefär där de förväntades. Det intressanta tycker jag med Maersk, det är deras förändring i strategi de senaste åren. De har ju gått mer landbaserat och där pratar de väldigt mycket om flaskhalsar som då kan göra att priserna ser rätt bra ut även framöver. Så att det här ser rätt intressant ut, Casey, tycker jag. Och även Pandora kom in bättre än väntat och de höjde prognoserna. Är det mycket handel på Köpenhamnsbörsen? Nordens kunder? Det borde jag såklart veta. Jo, alltså nu fick jag tänka hur många kunder vi har ens i Danmark. Men det är klart att Danmark är en stor och viktig marknad för oss. Ja. Jag tänkte generellt på liksom svenska sparare. Är de inne på Köpenhamnsbörsen och härjar? Ja, du menar så. Men det har väl varit från tid till annan. Det är väl klart att Novo Nordisk företag var ju väldigt poppis. Men säkert några andra. Kanske vindbolagen var väl heta ett tag också. Men här och nu så nej, det är inget jag har sett i datan på sistone. Jag tänker det var ett par saker till som fick kurserna att röra på sig idag. Intrum bland annat fick en höjd rekommendation, eller Carnegie återupptar bevakningen av Intrum och har en riktkurs på 6,60. Jag tror aktien står i 3,70 eller sånt där. Så den var ju upp nästan 15%. Är det någon som har någon synpunkt på Intrum? Det skedde en rejäl utspädning av bolaget i samband med emissionen. Ja, det här är ju någonting som antagligen kan gå väldigt bra, men de har en hel del att bevisa. De har ju sagt tidigare att de inte behövde göra en emission, nu gjorde de en emission. Nu måste de få ner skuldsättningen, få upp servicedelen och helt enkelt inte vara så aggressiva på att köpa non-performing loans. Så vi får se, det är möjligt att 6,60 är rimligt, men de har en hel del att bevisa innan vi är där. Vill nämna dagens snackis också. Kenneth Dart lägger ett budpliktsbud på Evolution via sitt bolag Candle Lake. Han har inga planer på att köpa ut bolaget. Rabatten är på närmare 6%. Aktien den backar svagt. Men då USA eller Europa. Hur ska man tänka baserat på den ändå liksom otroligt starka rapportsäsong som vi har i ryggen? Säger jag. Ja, men det har vi verkligen haft. Och titta, i USA har ju den varit extrem och de vinstrevideringar vi har sett uppåt senaste tiden och för andra kvartalet de har ju varit extrema. Så ett jättestarkt vinstmomentum i USA drivet av då ekonomin går bra, men framförallt då AI-relaterat. Så att jättestark rapportperiod där på bred front, men framförallt AI och tech. Såklart, jag tror halvledarsektorn nu har ju sett vinster justerats upp då från årsskiftet och så tittar man 12 månader framåt med 75%. Tech 45%, S&P som helhet tror jag 30%. Så att det är enormt starka vinster vi ser där. Men om man då tänker att man kanske då är lite frågande till de här prognoserna, är de för aggressiva? Jag vet inte, men om man känner att man vill bredda sig lite ändå så ska man komma ihåg då att det finns ju andra marknader i världen som också uppvisar rätt starkt vinstmoment. Om du då tittar i Sverige eller kanske ett Europa till exempel. Vad säger du, Anders? Nej, jag kan hålla med det Kalle säger. Jag tycker det är intressant med den där grafen när vi ser att värderingen i USA har kommit ner. Jag tror P/E-talet var 23-24 här och trots att då S&P 500 är upp lite grann så är P/E-talet ner på 20 cirkus. Så att värderingsskillnaden mellan Europa och USA har gått ihop lite grann. För att det här har inte vinsterna växt lika snabbt. Så att värderingsargumentet är kanske inte lika starkt att man ska undvika USA. Jag tycker inte att vi kommer tillbaka till att man bör nog vara i båda marknaderna. Men jag tycker Europa har blivit intressantare under de senaste månaderna och det ser vi också i flödena i BOFA-rapporten till exempel. Och det gäller bara snabbt inspel också, men jag tror att just för att man ska köpa att värderingen är på de nivåerna, det är väl att man inte tror att vi är på toppvinster då, att det inte är peak earnings. För det, om man skulle bli orolig för det, då kanske man skulle tycka att... Absolut. Ja. Nej, för jag tänker, är det verkligen en fördel för Europa att liksom, värderingsgapet håller på att stängas även fast vi inte liksom, är på någon typ av topp här? Alltså är det rätt orsaker? Ja, men vi ser ju, vi kanske tittar på det lite längre fram, att konjunkturen börjar må lite bättre i Europa. Vi förhoppningsvis så ser vi lite strukturella förändringar i det. Draghis rapport kanske kommer till verkligheten. Vi kan inte ha hur många operatörer som helst. Vi ser stora
investera i infrastruktur, försvar som kommer driva på det här. Det som har bekymrat mig tidigare, det var ECBs prognos på BNP på 1% på det här året och så ska man höja räntan. Och inflation under 2, så att jag får inte den ekvationen att gå ihop. Så att förhoppningsvis får vi upp BNP-tillväxten och att vi ser inte fler höjningar från ECB. Det är prognosen är att de ska höja en gång till. Jag hoppas att Det är viktigt är Tyskland. Jag menar, det är väl en av de största marknaderna i Europa. Det känns som en marknad som har haft det ganska tufft. Med liksom väldigt tiltad mot en industri som har haft det extremt tufft också. Ja, bilindustrin är ju väldigt, väldigt tung där. Så det är klart att de har ju tappat sin ledande position. Men de har ju en del försvarsbolag som går rätt bra och de har en hel del annan industri också. Nu ThyssenKrupp idag var kanske inte tillräckligt bra, men Tyskland börjar adressera problem som de inte har adresserat på 20 år. De stimulerar ekonomin, de har samma balansräkning statligt som vi har i Norden. Det vill säga att de kan använda skulder eller dra upp skuldsättningen och få fart på ekonomin. Nu måste Tyskland också börja konsumera och inte bara ha i madrasserna. Så kan det nog bli trevligt för resten av Europa också. Mm. Nej, just tyska konsumenten, såg man RVRCs rapport i tisdags var det, va? Så var väl just tyska konsumenten det som skavde lite fortsatt. Mm. Så är det. Ja, ingen tillväxt i Tyskland just nu för RVRC. Så var det, nej. Exakt. Nej, men så är det. Och sen rasade. Ja. Precis. Men det i Europa samtidigt, liksom, tittar vi i USA igen, ISM ser starkt ut. Ja, men verkligen. Och det stärker väl den här bilden om att det finns ett starkt vinstmomentum och att det ska fortsätta. Tittar man historiskt så brukar det vara så att när PMI går så här starkt så brukar det dra med sig vinsterna också. Så att det ligger också där och hjälper till. Och sen bara för att gå tillbaka till de här värderingarna som vi tittar på då. Man säger amerikanska värderingar kommer ner, europeiska kommer upp en del. Så det är fortfarande ett ganska stort gap däremellan. Och jag tror inte att man ska tro att de ska stängas, utan jag tror att marknaden kommer nog vilja ha en högre riskpremie på europeiska aktier. Så att det är snarare vinsterna som ska driva europeiska börser, tror jag, än att man ska se en uppvärdering så mycket mer i Europa. Det är väldigt, alltså, vi har väldigt olika liksom, makroförvaltare och sådär. De flesta har en ganska positiv syn åt liksom, alla tycker att man ska ligga i aktier och kanske i Europa och liksom, att banker är billigt och sådär. Men vad ser ni riskerna någonstans? Och vi har ändå liksom, en ränta i USA som 10-åringen närmar sig 5%. Är det någonting som oroar? Ja, absolut gör det. Men jag måste bara säga, jag tycker den bilden har skiftat ganska mycket. Tittar man på så här enkätundersökningar hos de största förvaltarna i världen så hade man en nettoövervikt i Europa, tror jag, 14 månader i rad eller någonting, 16 månader i rad. Och sen har ju det pendlat tillbaka ganska ordentligt till fördel för USA då. Så jag delar inte riktigt bilden att man liksom är lika positiv till Europa. Vi ska kolla på överraskningsindex snart, men då ser man ju hur makro kontinuerligt kommer sämre än förväntat ett tag. Och så kommer Hormuzsundet, man är energiberoende, tillväxten kommer in sämre än förväntat i Tyskland till exempel. Så att jag tycker ändå att det har svängt lite, att man har blivit lite mer försiktig till Europa. Och här ser vi överraskningsindex. Just det. Som av en händelse. Snyggt. Ja, men då ser man just det. Det ser väldigt dramatiskt ut. Europa och Sverige, röd och grön linje. Först ner ordentligt, vilket är en kombo av, det är då förväntansbilden versus utfall. Och då kommer utfallen in sämre än väntat, men ska också ses i liksom, man ska se det som att förväntansbilden var väldigt högt uppskruvad. Vi klev in i året med högt ställda förväntningar och så var man tvungen att ta ner dem och så kanske man blev för bäsig och då också makro kunna överraska på uppsidan på slutet. Och det kan också hjälpa till att bidra till lite bättre riskaptit. Nej, vi ser ju breddning av index uppgång som vi pratade om tidigare, det gynnar Europa. Vi har ju väldigt lite tech. Du ska väl ha till 10% tech-exponering. Det är ju ASML och så ASM och så några till SAP. Det är inte så mycket vi har och när man ville ha det så fick man gå till USA. Så att det gynnar Europa att man är intresserad av andra sektorer. Ja, men till exempel, den här känner jag att du behöver förklara lite, Anders. Ja, det är massor med färger på den här och staplar. Men det är de olika sektorerna som finns i Europa och den gröna stapeln, eller del av stapeln, är då hur många bolag som har överraskat procentmässigt. Det röda eller orangea är då kommit in i linje och det andra är då en besvikelse. Och tittar på finanser återigen så ser vi att det är den som har störst grön stapel, om man inte kan läsa det under. Och då ser vi också den lilla pricken där i hur aktierna har gått sedan den 30 juni. Så att det har haft en bra performance. Vi ser också att
Inom industri så är det samma tendens och IT är också rätt bra överrasknings. Och så att det ser rätt bra ut i Europa. Jag tror att det är inte jättemycket över snittet. Det som har kommit in ungefär 70% av bolagen som har rapporterat. Jag tror det ligger på 56% på överraskning eller 58%. Men däremot på småbolag så är det en jättestor positiv överraskning jämfört med snittet. Där är 48% och då är det 58% också. Så att starka tendenser bland småbolag. Och det ser vi också, Russell 2000 har ju gått 10% bättre än S&P 500. Svenska småbolag, vi ska inte prata om det, men någon gång kommer de också. Ja, och det finns en annan sektor, fastigheter. Det verkar aldrig lyfta riktigt. När ska det få fart? Men om ekonomin går bra, och då borde väl ändå fastigheten någon gång få del av Jag tror det handlar om att intresset för småbolagsfonder måste öka. Eftersom det är så stor vikt i deras index, så att säga. Och när vi ser det, om vi ser småbolag fonder för inflöden, då kommer små fastighetsbolag också gå bra. Men vi har pratat om det ser lågt värderat ut, men det spelar inte så stor roll värdering, utan du måste hitta katalysatorn, och jag vet inte. Kan det vara långräntor som börjar trenda ner? Amerikanska då verkar ju vara en korrelation där, vilket är helt absurt i sig, men men det ska ju vara det. Men det är väl snarare att Riksbankerna eller centralbanken ska höja räntorna snarare än sänka. Så vi måste få ner den långa sidan, men tittar på värdering och kassaflöden levereras så ser det ju rätt lågt värderat ut. Vakansrisken har väl minskat i takt med att konjunkturen har förbättrats. Absolut. Fastigheter inte så hett, hyperscalers desto hetare. Ja, ibland. Igår var de inte så heta. Nej. Ni har väl pratat om det i Lag 7 nu. De har ju inte gått särskilt bra. De är väl plus minus noll ungefär. Däremot har Microsoft gått väldigt bra sedan rapporten. Däremot så är den ner på sen årsskiftet. Ja, men, och här jag tänker mig att som tema så har ju det här varit väldigt, väldigt hett. Nej, det var jag som försökte vara rolig. Men mer, hur ser det ut framåt? För jag tänker att här har vi jättestora investeringar. Vilka kommer bli vinnarna här? Ja, men titta på Capex-investeringarna så ligger det väl på, det är över 1 miljard, 1000 miljarder dollar om man räknar in. Och jag har en siffra på de som man brukar prata om på 750, och så ska det gå upp till 1000 miljarder 2027. Så att tillväxten finns, däremot så avtar den. Vi är rätt nära piken, vi växer väl 90% i år kanske, och sen så kommer det ner lite grann nästa år. Så att pengar flödar in. Vi pratade säkert om det när Jens Svang satt med KKR, de här hittar nya finansieringsformer. Det behövs mer pengar. Och det som är lite jobbigt är att Meta behöver låna på 7% till exempel. Det krävs ju en del av de investeringarna för att du ska motivera att ta ett lån. Sen är det många bolag som har pengar på annat ställe, som Google har ju massor med pengar på Irland. Så att de har ju egentligen nettokassa. Men de väljer att låna pengar istället, så att bolagen varierar i form av styrka. Spännande att titta på den där grafen. Man ser väl verkligen att Oracle har det jobbigast av alla där. Men de får inte så mycket utdelning heller på andra sidan. Det verkar som Microsoft som inte går under nolla, men som kommer äga större delen av kassaflödena i slutändan också. Ja, i den här bilden, de och Amazon har ju väldigt stora molntjänster som genererar otroligt mycket kassaflöden, och de växer så det knakar. Nu växer Google mest i det här kvartalet, men det är också den som är minst, även om det inte är litet, deras molntjänstverksamhet. Men som du säger, det är väl det som har hjälpt Microsoft, den här rapporten, är att de visar att vi klarar av att hålla kassaflödet över noll. Google var nere på 5 miljarder tror jag, så det är inte mycket med tanke på, men det är. Hur har spararna agerat för, på Nordnet? Köper man den här investeringshypen och fortsätter att bli långa i de här aktierna, eller har man dragit tillbaka risken lite? Men vi har sett lite skiften åt båda hållen. Microsoft var väl en av de mest populära aktierna när den var ner som mest. Det var väl ner 35-40% från toppen, om jag inte missminner mig. Och då tror jag att många såg det som ett kvalitativt stort välskött bolag. De kan storyn många, och då köpte man den. Det blev ju jättebra. Sen på slutet, sommaren var lite stökig, och då botaniserar man mer bland stabila utdelningsaktier, skulle jag säga. Man köpte lite på dippen, typ ett Axfood var väl bland de mest köpta. Till exempel Handelsbanken var ett annat, Saab ett annat. Ja. Men det här måste ju vara mumma för er. Men tanken på den här hypen i USA och intresset och de här stora rörelserna, att
folk har flyttat fokus en del från bara kanske handla mycket i Sverige till att handla väldigt mycket amerikanska aktier. Nej, men absolut, så är det ju. Det är väl en trend man har sett under, jag vet inte, men kanske 10 års tid i alla fall, att man ser ett större intresse för att investera i utlandet. Och så har man ju många stora megatrender som man kanske heller inte kan få exponering mot på hemmaplan. Om vi då tänker AI, men då kan du få det både när du tittar åt väst och åt öst. Så jag menar, titta på sydkoreanska index till exempel, eller japanska eller vad det nu kan vara. Det är ju också vuxit intresse i takt med att du då kan skaffa den exponering som du inte kan få på OMXS30 till exempel. Ja. Jag tycker det är ganska naturligt. Men då när de här stora tech- och AI-bolagen, när de börjar bli klara med sina investeringar, vad händer med bolagen då? Alltså med halvledarbolagen? Ja, marknaden brukar vara duktig att hitta på nya produkter och nya lösningar. Jag är inte så orolig att inte tillväxten ska fortsätta. Däremot så är vi inne i en puckel när det gäller investeringarna. Sen är det ju the million dollar question är vad får du för avkastning på det här? Vad är det för kassaflöde? Vad är det för return? Och hur länge lever de här chippen? Det är många frågetecken som när marknaden är positiv, då bryr man sig inte om det. Vi bryr oss inte om Hormuzsundet. Vi tutar på och kör. Sen kommer någonting som får oss att bli lite oroliga. Den finns ju kvar. Det är Trump och oljan och Iran, USA som är den stora oron. Men marknaden verkar inte bry sig särskilt mycket om det just nu. Men det kan, om 2 dagar så kan det vara på fokus igen. Så att, det är väl trevligt. Då vet vi att vi har någonting att göra och prata om också. Men om vi ska börja försöka knyta ihop säcken då lite grann. USA, Europa, finns fördelar med båda, men om ni ändå får spåna lite fritt. Nej, men jag tycker väl poängen från min sida med att lyfta Europa lite grann var väl just att påminna om att det kan ju också vara så att många privatsparare har medvetet eller omedvetet en väldigt stor exponering mot USA och mot tech. Och då kanske man aktivt ska liksom se över det lite grann och förstå att vill ha kvar din aktieexponering men kanske ha mindre AI-exponering. Men då kan du tänka till exempel på ett Europa där du får 10% tech, 50% är industri, bank och utilities. De som är oroliga för sällanköp, alltså bilindustrin eller lyxmärkena som också är ganska kämpigt, det är bara 6% av index. Så att det är inte så mycket. Så att egentligen bara visa på att det finns alternativ för att just foka på den här diversifieringen när en viss sektor och vissa länder har gått väldigt, väldigt starkt. Bra. Ja, men det är kloka ord. Jag tycker, jag menar, eftersom de här hyperscalers eller Mag 7 väger så otroligt mycket av ett index, som man ska komma ihåg när man köper en global fond, att du får väldigt, väldigt mycket i USA i en sådan, vad är det, 70% eller någonting sånt. Så att öka lite exponering mot Europa är nog inte helt fel. Och vi ser att flödena vänt, det du var inne på här, Kalle, det var ju att man var jättebull i Europa under långt, man var förbannad på USA, man skulle inte ha med Trump att göra, vi sålde USA, vilket var fel, och köpte Europa. Och sen så har det vänt, så vi hade en underviktning. Europa, nu ser vi att det är liten övervikt och jag tror det här kommer att fortsätta. Så flödena kommer komma in i Europa så att Europa har ett momentum och fortsätter då konjunkturen att utvecklas väl. Som de här överraskningsindexerna som Galle visar indikerar, så kan nu Europa fortsätta att performa rätt bra faktiskt. Härligt! Det tycker jag är positiva slutord som vi gärna tar med oss. Stort tack för att ni kom idag. Stort tack för att ni tittar. Vi är tillbaka imorgon 8:55 precis som vanligt. Och mer nyheter när ni vill på e5.se. Hej! Det här var en produktion från E5. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand. Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa hos EFN.